Hej och varmt välkomna till veckans vlogg. Den här veckan, ingen vanlig vecka, ingen vanlig vlogg heller. För jag ska inte lägga så mycket tid och så mycket prat den här veckan. För jag vill hellre att ni ska göra något annat den här tiden som ni vanligtvis skulle titta på mig när jag pratar om något allvarligt ämne. Eller något som, eller vart ni brukar vara. Så för den här veckan har jag nämligen lagt ut hela 52 videor. Alltså under... och det innebär en video i veckan, alltså i 52 veckor. Vad innebär det? Jag har precis hållit på med YouTube i ett år och varit YouTuber i ett år. Hållit på med det i ett år. Lagt ut en video under varje vecka under ett helt år, under 52 veckor. Wow, säger jag. I stort sett varje söndag. Ibland har det blivit vissa undantag för måndagar och så vidare, va? Men i stort sett varje söndag under ett års tid, under 52 veckor, har jag lagt ut en video. Visst är det bra? Bra gjort utav mig. Alltså jag trodde faktiskt inte det, att jag skulle kunna stå ut och klara ut av detta. Hålla på så här länge. Men jag har gjort det. Trots er, ni som ser och peppar mig och stödjer mig i detta, så har jag kunnat... gjort detta och jag är så peppad på ett år till nu verkligen. Men hur ska vi fira detta då på denna veckans vlogg? Jo, ni ska få chansen att titta igenom mina vloggar som jag har gjort under det året som nu har gått. Ni får väl ge ut en, ja, har ni hur mycket ni har tid, har ni bara tid att se en, så gör det. Men jag har några tips här på som jag gillar, som jag är väldigt nöjd med och som också har väldigt många tittare. Och det är 7 stycken jag har varit ut. Ni kan ju titta igenom andra som jag inte själv har med på listan här. Men jag kommer nämna vilka det är här. Sen kommer jag göra en länk till dem varje video i beskrivningen här nere för. Så kan ni titta på någon av dem. Eller välja ut någon annan som jag har gjort under de här 52 veckorna. Det är helt upp till er. Men jag har 7 stycken som jag är väldigt nöjd med. Som jag, ni jättegärna flyttar in. Har ni sett dem så kan ni titta en gång till. Har ni sett eller vill ni se någon ny så välj den då. Om jag inte har med den så kan ni titta på någon annan som finns i mitt flöde. Bland mina 52 gjorda vloggar under det här året. Men de 7 jag har varit ute i alla fall är. Pappa berättar om sitt missbruk. Den har ju ungefär nu typ tror jag 470 visningar tror jag det är någon. Nästan 500 i alla fall tror jag. Nummer 2, det är också video nummer 2 som jag gjorde. Min berättelse av mina år på skola med mobbning som fokus. Jag gick i grundskolan då och blev mobbad. Mina år där, det var video nummer 2 och rekommendation nummer video nummer 2 då. Nummer 3 då, häng med på min födelsedag och där jag berättar en av mina 3 diagnoser. Del 1 då. Av mina diagnoser. Nummer 4. Mina 3 år på Jakobsbergs folkhögskola. Det var ju det som tog mig steget här till Stockholm. Att börja studera här och gå på folkhögskola under 3 år. Det kan ni se också där i ett klipp. Och en house tour här där jag befinner mig, hur jag bor nu. Det gör en house tour. Ni kan se också hur jag bor om ni vill det. Nummer 6. Nu är det min tur att kritisera hur folk är fega och falska mot mig som homosexuell eller mot andra hbtq-människor. Och sista nummer 7 nu då. Tips för dig som inte har vågat berätta att du är homosexuell. Det är 7 stycken som jag är väldigt nöjd med men också har fått många visningar faktiskt. Och som jag tycker är värd att se om igen om man vill det. Eller som sagt. Ni kan välja någon av de här 7 eller se någon helt annan av de 52 videorna som jag har gjort under det här första året på YouTube. Och det var faktiskt bara det jag ville den här veckan, så att jag sitter och tar med av din tid nu. Men välj en som du vill se en gång till kanske. Eller se någon ny som du inte har sett tidigare. Du kanske har någon ny som har kommit in på senaste tiden och inte var med från början. Så att då har du några att se i så fall kanske. Kan välja någon bara och se som du inte har sett tidigare egentligen. Men nu är jag nöjd och klar för idag för den här veckan. Då ses vi igen nästa söndag i en vlogg. Men fram tills dess får du en fortsatt trevlig vecka. Och så ses vi igen då. Puss och kram.